Sister Yorkshire. Ja, vi kan nå litt mer. Stående blod til navnet som en armbøyning. Så gjør vi så her, man kan rulla bollen og man kan studsa bollen til hinanden. Vi provar att studsa bollen till hinanden. Och så husk att man har två händer. För skulderbladen hela tiden roterar. 6 minuter färja! Alla arbetar med